Vi valde ju här att göra inlandsningen med tre steg. Så vi gjorde första takten, andra takten, tredje takten och fjärde takten. Där vi markerade den. Och så har vi ju då en rund på som är kanske lite extra kläm på fotdalen på trean. Ja, omdansningen för oss är ju då båda höger vänster. Båda höger vänster. Vi börjar med höger i de här tre stegen som vi har valt. Ett, två, tre, ett, två, tre, ett, två, tre, ett, två, tre, ett, två, tre. Och här börjar jag. Och sen har vi då knäfallet och lyftet i den här då, som